Jag är yrkeslärling hos Granitor och tanken är att jag ska bli låsmed. Det är en del att läsa in och plugga och förstå, men samtidigt är det väldigt roligt. Man känner att man utvecklas och man känner att processen går framåt. Björn har fått ett helt unikt erbjudande av sina arbetsgivare. Att byta sin tjänst som truckförare på Volvo Cars till att bli låsmed. Vi kallar det för yrkesväxling och det är en del av Västsvenska Handelskammarens arbete med kompetensförsörjning. Just i det här projektet så gjorde vi ju ett sådant stort uppsamlingshit och informerade på bred front att nu finns det möjlighet för de som känner sig intresserade. Och vi tyckte att det var viktigt att informera om hela processen och hur vi tänker och att vi står bakom det och att det var frivilligt. Vi kallar det för yrkesväxling och det innebär att individer i befintlig anställning får möjlighet att byta jobb och bransch till något helt annat genom en lärlingsutbildning med anställning. Kompetensförsörjning är en stor utmaning för många företag och ett hinder för tillväxt. Därför jobbar vi på Västsvenska Handelskammaren med flera andra aktörer, både regionala och nationella, med kompetensomställning. Det är ett sätt att lösa både dagens och morgondagens kompetensbehov. Vi ser ju att utbildningsplattformen som finns räcker inte till, varken med gymnasial eller vuxenutbildning. Och då behöver vi hitta alternativa sätt att få in personal på. Med facit i hand så har det blivit väldigt mycket bättre än vad jag kunde föreställa mig. Vi har fått en fantastisk medarbetare till oss som vi såklart tackar Volvo för. Jag hoppas ju att det växer och att fler får möjlighet till det. Jag välkomnar ju även motsatta, att folk vill liksom växla in till Volvo och våra roller som vi ser att vi behöver hjälp med också och kan anställa såklart. Så att jag ser bara positivt och hoppas liksom att det blir ännu större.